Då ska vi se. Då ska jag också bara börja lite kort och presentera Closer så att ni vet vilka det är. Vi har varit medlemmar i Skolfederation ganska länge, tror jag. Några år i alla fall. Closer är ett företag som grundades 1992 under ett annat namn då och vi är börsnoterade. Vi fokuserar på små och medelstora företag och skolkoncerner och offentlig sektor då. Ganska många, både stora skolkoncerner och mindre skolor har vi som kunder och därmed har vi även kommit in på det här med digitala nationella prov. Vi är ungefär 200 anställda i Sverige och varav 100 i Stockholm då. Men vi finns i Stockholmsområdet och i västra Sverige kan man säga framför allt. Och Closer jobbar ju då med identitetshantering för skolor redan idag. Och vill stötta huvudmännen nu då med tekniken gällande digitala nationella prov. Och sättet vi gör det med då är att vi hjälper huvudmännen med provisionering med en tjänst som vi har som vi kallar för KIMS. Och hämtar information från elevregister och lämnar informationen till Skolverket. Helt enkelt ungefär på samma sätt som Eventful har berättat om här då. Vi autentiserar eleverna med hjälp av Google och Azure AD. Och sen så autentiserar med Freja OrgID har vi sagt då. Men Closer har ju även de andra bitarna runt omkring. Det handlar ju inte bara om provisioneringen och autentiseringen här då, utan det handlar ju även om att det finns ett tillräckligt bra wifi på skolorna. Och att alla har säkra och uppgraderade arbetsstationer. Och vi har både PC och Chromebook att kunna tillhandahålla där då. Det gäller ju även att kunna tillhandahålla alla tillbehör med hörlurar och tangentbord och så som kan behövas. Framförallt hörlurar ställer ju Skolverket krav på vid språktest. Och är det så att skolan inte själv har någon projektledning för tekniken så kan vi även stötta här då med att ha en projektledare hela vägen då. Det vi har sagt att vi inte kan då är ju själva organisationen som krävs ute hos er då på skolorna, utan det tror vi att ni har bäst koll på själva då. Men själva tekniken kan vi vara med och projektleda och stötta hela vägen. Jag tänkte väl egentligen inte gå så mycket längre än så, utan vi har en helhetslösning här och ni får gärna ställa frågor. Får vi se om vi kan svara nu eller om vi kan återkomma med svar. Det man kan säga också är väl att vi har ju alla delarna som sagt. Och för vissa av våra kunder kommer vi göra alla delarna. Vissa kanske vi bara gör autentisering och vi har någon annan, kanske Eventful eller liknande, som gör provisioneringen. Och i vissa fall kanske vi bara står för infrastrukturen. Men när det gäller just för DNP så kan vi göra alla bitarna då. Och vi har satsat på vad ska vi säga, den automatiska provisioneringen. Det är den biten vi kommer satsa på. Att försöka hjälpa till på de som inte är, vad ska vi säga, nuvarande kunder då. Och då har vi också sagt att det blir svårt att kanske stödja alla i det. Så vi satsar just nu på att stödja Freja när det gäller de bitarna då. Men för våra befintliga kunder så kan det vara lite olika lösningar som dyker upp.